I årets upplaga av Svensk uppfödningslöpning har Jägersro hela 6 ekipage med. Kristoffer Eriksson, han har 2 av dem och en av dem kommer spela favoritrollen. Jag åkte ut till hans gård, Lottentorp, för att ta ett snack med honom om livet som travtränare och de här båda hästarna, Nugget Face och Celebrity Lane. Så följ med! Du har 2 hästar i uppfödningslöpningen och det är ditt andra år som professionell travtränare, va? Precis, och det är första årgången som jag själv tränat upp och det är väldigt kul att ha med 2 stycken. Ja, det måste ju vara ett bevis på att du är på rätt väg. Absolut, det är ett bevis för min egen del att jag har lyckats att träna fram hästarna så pass långt så att de är så pass tidiga och snabba så att de kan vara med i det största tränsloppet i år. Reflekterar du över det här någon gång eller jobbar du bara på? Nej, det är klart att när det går bra då får du ett bevis på att det fungerar, men samtidigt så är det, du jobbar ju varje dag för nya framgångar och nya lopp och det är ju inte, du jobbar ju från dag ett för att vinna de största loppen. Det är det man har i åtanke när du köper en häst och tittar på en häst på auktion och när du tränar upp dem. Vad är det med unghästar som du fascineras av? Nej, att få välja ut dem som 1-åringar innan man har börjat köra dem och sen träna upp dem och se utvecklingen från dag till dag, det är det som är så fascinerande. Ska du bli nya Lutfi Colgjini? Det är klart att det är målet att bli bäst. Sen får det väl ta lite tid. Men det är klart att målet är att ta fram så många bra hästar som han har gjort genom alla år. Vad skulle det betyda för dig att vinna uppfödningslöpningen? Det är klart att det hade betytt hur mycket som helst nu i början också av karriären när man är tränare. Att det är bra reklam och det är ett oerhört stort lopp att vinna. Vad har du annars för stora mål? Det här är det som ligger närmast nu då. Men hur tänker du i stort? Nej, men det är väl att man ska bygga upp en stabil rörelse. Det är det viktigaste egentligen, att man har en stor organisation som fungerar. Och det ska fungera över många år. Och det är ju viktigt att man ska få det till att fungera. Mm. Får vi akta oss lite här så vi inte blir påsprungna. Full träning. Ja, hur mycket hästar är det här ute som just, det ser ut idag? Just för dagen så har vi väl 55 hästar här ute. Och ni är hur många som jobbar? Vi är 7 stycken. Funkar det bra? Det tycker jag, men det är samtidigt så jag lär mig nya saker varje dag och försöker förbättra dem från dag till dag. Och sen tar det lite tid innan man får allting till att fungera, men jag tycker just nu så fungerar det väldigt bra. Hästarna tränar bra och de presterar bra i loppen, så att vi är på rätt väg. Vad är det du känner själv personligen som du vill utveckla hos dig? Även om man får mer rutin, det förstår jag ju liksom så. Men är det någonting du känner så att det här vill jag bli vassare på? Eller? Det är väl att styra ett företag helt enkelt. Det är inte så jävla lätt att göra det som ny och så ung som jag är. Och nya idéer varje dag när jag ligger och tänker på kvällarna vad som ska hända. Och så händer det. Det blir lite oroligt bland personalen och bland folk runt omkring när inte jag riktigt har klart för mig själv. Så att det är väl det som är den stora biten man måste förbättra. Du måste ändå ha, du har kommit och visat att du klarar av det här med att träna häst. Vad tror du är din styrka som ny ung tränare? Nej, att jag är hungrig, jag vill vinna lopp och jag vill vinna alla lopp som jag är med och deltar i. Så att det är väl, tror jag, att det är styrkan som jag har, är att jag vill att allting ska fungera och att hästarna ska prestera alltid. Så att från morgon till kväll så jobbar vi för att vinna lopp. Celebrity Lane då? Ja, men han har utstrålning, han är vacker som ett tavla, han ser ut som en avelshingst och när han tränar så tränar han väldigt bra, ligger lågt i puls och känns alltid fin. Och det är mer att han var inte riktigt mentalt klar för att tävla tidigt och då är det därför han har bara gjort 2 starter nu inför finalen. Jag tror att nu med det här loppet i försöket så kommer han flyttas fram oerhört mycket, så att jag tror att de flesta kommer få en rejäl överraskning i finalen. Det är glädje att man får ha så här bra hästar. Det är det som man vill ha som tränare. Det är de här som är guldkornen i varje stall. Och nu har jag turen att ha 2 stycken riktigt bra hästar. Nugget Face nu då? Jag hittade henne hos Ludde när det var auktion. När vi filmade hästarna inför auktionen var jag där och tittade. Och då faller jag för henne direkt. Vad var det för någonting? Nej, men hon var så lätt
och fin och stor gång och hade det väldigt lätt för sig, så att jag tyckte det var en snabb och tidig häst. Och då köpte du henne? Jag köpte henne på auktionen, ja. På Lusaktionen. Hur levde hon upp till dina förväntningar direkt, eller hur har det varit? Ja, men hon har haft lätt för sig alltid. Hon är okomplicerad och har väldigt lätt för sig att lära. Sen har inte hon utmärkt sig någonting i träningen. Det var inte förrän hon började tävla hon visade att det var en riktig häst. Ja, alltså, hon kommer ut och hon springer 14 tider. När började du känna det, att det fanns ändå i? När vi skulle premieloppen, då körde vi till lite efter premieloppet. Då känner man vilken fin häst det var. Vad trodde du att du hade innan premieloppet då? Nej, men meningen var faktiskt att vi skulle premieloppa på andra hästar. Men så blev de lite sjuka, så tänkte jag, då kan hon gå in. Så att du var egentligen lite överraskad? Ja, jag blev väldigt överraskad när hon kom in och visade att hon var så pass långt kommen. Hon har inte, som sagt, hon har inte utmärksat någonting i träning innan. Hon springer med och gör inga fel, men hon sticker inte ut heller. Man kan ju tänka nu då, en tvååring som har gått nu en del tuffa lopp, får man väl ändå säga att hon har gjort. Hur har hon tagit det? Ja, hon har tagit det väldigt bra. Hon är mjuk och smidig och äter och dricker som hon ska och allt verkar bra med henne. Så att hon tål att tävla, och samtidigt så har ju inte... Hon är aldrig toppad och aldrig tränad för att vara så bra heller egentligen. Så att jag är väldigt förvånad att hon är så bra redan. Målet har ju alltid varit att hon ska vara som bäst i uppförandeslöpningen. Och det är det vi har tränat och matchat henne för hela tiden. Så att det ska vara kul att se nu om 2 veckor hur det är. Har hon mer än i sig nu inför uppfödningslöpningen än vad hon har visat i de här loppen, tror du? Det tror jag. Har du vinnaren av uppfödningslöpningen här? Det hoppas jag.